Och vi har redan en som har varit med oss, Jürgen, som kan allt om statistik och allt om Patrik Sjöberg. Absolut. Hur kommer det sig att du har det intresset? Nej, jag blev intresserad av han när han var ett par år äldre än mig. Och såg det på tv och sen har det bara blivit så. Vi såg det på tv allihopa, det som inträffade på anrika Stockholms stadion en varm junidag 1987 då Patrik Sjöberg skrev in sig i vår idrottshistoria genom ett världsrekord på 2.42. Det förändrade livet, antar jag. Ja, sätta världsrekord, då hände det saker. Det förändrade livet totalt. Du är höjdhopp. Det är många ungdomar sysslar med fotboll eller hockey eller annat. Varför blev det höjdhopp för din del? Jag gjorde också det. Jag spelade fotboll och basket. Men jag provade på höjdhopp och det funkade jättebra direkt och vann min första tävling. Och sen så bara det rulla på. Från den tiden har du naturligtvis en del polare och en del träningskamrater. Finns det några som har gjort bestående intryck? Ja, det var ju några stycken i min grupp som var hyfsade bra, men de räckte inte ända fram utan de droppade av en efter en, så att jag blev ganska ensam sen på slutet. Mina damer och herrar, jag ber husbandet målgruppen att spela in nästa gäst i programmet. Varsågoda. Välkommen Mikael. Tack. När träffades ni första gången? Vi träffades i 9-10 års åldern. Varför? För vi höll på med friidrott, eller vi sökte oss till idrotten då, så där träffades vi. Vad hände med er relation? Varför blev det ett uppbrott i det? Vi får gå tillbaka ända till en tävling vi hade när vi var i 11 års åldern. Då var jag var lite snäppet före honom i utveckling och lite bättre. Men han låg med hack i häl och flåsade mig i nacken hela tiden och jag kände lite stress av detta. Men så var det precis i slutskedet av tävlingen så fick han till ett så här flaxhopp och då vann han tävlingen på det. Då tappade jag sugen. Näst högst i världen har han ju hoppat genom historien med sina 2.42. Näst högst. Du säger det själv, Ingvar. Näst högst. Nej, men det är ju en världsmästare. 2.42, det är ett hyllningsprogram. Ja, men det finns en. Då kan vi ta hit han som hoppade högre då och hylla honom. Men finns det ändå inget positivt att ta fram om Patrik Sjöberg? Det är ju så här att det är ingen snack om saken. Att Patrik hade ju naturligtvis talang. Han hade talang. Men han kanske hade talang för att hoppa 2.20. Men han fick ut otroliga 2.42. Och den differensen är väldigt ovanlig. Att du får ut mer än vad du har talang. Jag kanske hade potential för kanske 2.43, 2.44. Och jag fick nästan inte ut någonting. Men 2.42 är ju världsrekord. Det går ju inte att komma därifrån. Det vet vi inte. Vad hade jag hoppat om jag hade fortsatt? Det får vi aldrig reda på. Det är lite tråkigt. Vad hade jag kunnat hoppa? Ja, men du pratar om talang, men han hoppade ju ändå 2.42. Vad är det då som gör att han gör det? Det var ju det här bordet som dukade bordet som alltid stod redo för Patrik. Jag hade ju inte det på samma sätt. Jag måste tyvärr avbryta det, Micke. Det var jättetrevligt att du kom hit, men nu är det dags för vår nästa gäst. Är det slut nu?